Jonas Livros heter jag. Jag är fastighetsägare och hyresvärd. Jag ska berätta en ganska sorglig historia. I en lägenhet som jag har så bor det en man som har lite problem med alkohol. Han har varit sen med hyror några gånger och han hade problem nu att betala. Han hade inte betalt hyran på någon månad så att jag försökte hjälpa honom lite. Jag ringde till socialen och liksom försökte förklara läget, att han har ingen jobb och han har problem och sådär. Han kan inte betala hyran och han behöver hjälp. Och då sa de att om du vill lämna en orosanmälan så kan du ringa in mellan 8 och 12 på vardagar. Och då sa jag, men vadå? Så ni tar inte emot det här ärendet nu? Nej, det är inte telefontid för det nu. Okej. Så att jag fick ringa dagen efter igen när det fanns telefontid för humana ärenden. Och då berättade jag att han kan inte betala hyran och så, och att han har problem, han behöver hjälp liksom, för att han super på ett ohälsosamt sätt. Och då sa de att du kan inte lämna någon orosanmälan som det kommer hända någonting med, utan för att det måste vara anhöriga som gör det. Och då sa jag, han har inga anhöriga. Han har ingen. Det är bara jag som liksom bryr mig. Men det gick liksom inte. Så att jag ringde runt till alla han kände och så här och bad alla göra en orosanmälan. Och jag lämnade också en orosanmälan. Och det hände liksom ingenting. Och sen så jag åkte hem till honom då, den här hyresgästen, knackade på, han öppnade inte dörren så jag öppnade. Då stod han där naken, förvirrad och full då liksom. Och jag pratade med honom, han kände inte igen mig. Han började liksom kalla mig för massa andra saker, så att jag ringde ambulansen. Ambulansen kom och jag berättade för dem att jag har försökt gjort orosanmälan, men de lägger liksom ingen vikt i det. Kan inte ni göra en orosanmälan? Ja visst, sa de. Så de gjorde en orosanmälan. De tog blodtryck och grejer på honom, men de kunde liksom inte ta med han. För det fanns liksom ingen hjälp att få. De ringde till socialen och de sa liksom att det finns ingenting vi kan göra. Så att ambulanspersonalen typ sa, vi ber om ursäkt men vi kan inte göra någonting, så att vi får åka härifrån igen. Så de åker och han sitter liksom vid bordet där med oss och ber om hjälp. Snälla hjälp mig, säger han. Så att jag liksom ringer till SOS och jag pratar med ambulanspersonalen och jag säger liksom att om inte han får hjälp, då dör han. Alltså nästa gång jag kommer hit, då kommer han vara död. Nästa gång han kommer hit så ligger han död i lägenheten. Ja, men det händer liksom ingenting. Sen så ringer hyresgästen till mig dagen efter och säger liksom att vi ordnar det, jag ska försöka ordna hyran och jag ska prata med SOS, de ska försöka hjälpa mig. Jag kommer ringa dig imorgon typ. Ja visst, det blir bra, säger jag. Sen ringer han aldrig. Och det går 2 veckor, det går 3 veckor och så jag åkte dit igår. Jag knackade på, han öppnade inte. Jag knackade som fan, han öppnade. Jag tänkte, han öppnar alltid liksom. Även om man inte betalar hyran så öppnar han liksom. För det är inget ont in. Så jag tänker att han är död, tänker jag. Så jag bryter upp dörren. Går in. Där ligger han. Och har legat där. Så vi pratade, så 3 veckor eller någonting han legat där. Så får ringa polisen då och så. Så polisen kommer och då pratar jag med dem och så säger jag liksom att jag har försökt och bett om hjälp hur länge som helst liksom. Jag ringt till SOS och berättar hur läget är, att han kommer supa ihjäl sig liksom. Och då säger han så här, polisen. Ja men det finns inga pengar, vet du. Vad de menar att säga? Det finns inga pengar till att hjälpa folk. LVM, vet du, lagen om vård av missbrukare, det är svindyrt, vet du, så att det är därför. Jaha. Och då undrar jag, när man liksom ber om hjälp, man ringer till socialen, berättar han kommer dö, han super ihjäl sig, flera ringer och gör orosanmälan och ingenting händer. Det här alltså handlar om en man som har betalat skatt i hela sitt liv i Sverige. Han är född här, vad jag vet. Vi har inte råd att hjälpa honom. Vi skiter i det bara. Vi låter han ligga och dö när folk ringer och ber om hjälp. Han har vi inte råd att hjälpa. Men vi har råd att ge bistånd till hela jävla världen. Till folk som inte har betalat skatt en enda dag i Sverige.
Är inte det sjukt eller?